1162. En bunt med 500 kopieringspappret är 60 mm tjock. Hur tjock är en bunt med 1000 pappret? Så 500 stycken motsvarar 60 mm, inte 600, 60 mm. Stycken där. Så om jag har 1000 stycken, nu ser ni att den dubblerade. Så jag måste dubblera den också. Så det måste vara motsvarar 120 millimeter. Inte 12, 120. Vilken tjocklek har ett papper? Har vi det här nu då? Då har vi 120 millimeter. Vi måste dividera det med 1000 stycken. Så får vi per stick, millimeter per stick. Den kan vi få bort. Eller vad ni kan göra är, ni kan flytta kammatecken tre gånger. 1, 2, 3. Så har vi 0,0. Nej, 0,12 är det ju. 0,12 är det. Millimeter. Och sin då? Vad säger sin? Hur tjock är en bunt med 200 papper? Svarar vi 0,12 multiplicerar med 200 millimeter. Är det ju. Så kan vi säga 0,12 multiplicerar med 100 multiplicerar med 2. Så det blir lättare för er att se. Så flyttar vi kammatecken 2 gånger. 1, 2, så har vi 12, multiplicerar med 2, så har vi 24 millimeter.